Nu tänkte jag visa er min absoluta favoritdressing som jag alltid har i mitt kylskåp. Den går att göra precis när som helst, var som helst och det går på ett kick. Jag brukar ju ta en sån här praktisk flaska bara så att man kan skaka den här dressingen. Jag börjar med att dra i lite dijonsenap. Sen har vi olivolja. Sen har jag i lite vispgrädde och det har jag ju för att den ska bli lite rund i smaken och att det harmoniserar lite med senapen och syran och sådär. Och sen lite honung, lite vinäger och det är ju för syrans skull för det passar ju jättebra ihop med både dijonsenap och lite olivolja. Och sen såklart lite salt. Och nu har vi alla ingredienser här i så att nu ska vi bara skaka den här så är den färdig. Klart! Det här är alltså världens bästa dressing och enklaste. Den har räddat otroligt många middagar hemma hos mig och kanske även att det blir så hos dig. Vad vet jag?